Var lite tysta nu. Vi har en mycket viktig lektion framför oss. Tack ska ni ha. Idag ska vi prata om det vi kallar cutie mark. Tråkigt. Ni kan alla se mitt cutie mark, eller hur? Som alla ponnier föddes jag utan ett cutie mark. Min flank var blank. Åh, vad söt hon var. Sen en dag, när jag var i er ålder, vaknade jag och upptäckte att ett cutie mark hade framträtt. Kolla in hennes hår! Ja, jag vet, men jag lovar, det var så alla ponnier hade sin man på den tiden. Jag ville bli lärare och blommorna symboliserade min förhoppning att jag kunde hjälpa mina framtida elever att blomma upp om jag fostrade dem med kunskap. Leendena representerade den glädje jag hoppades ge mina små ponnier under min undervisning. Så, kan någon tala om för mig när en ponny får sitt cutie mark? När hon upptäcker att hon har något visst som gör henne speciell. Just det, Twist. Ett cutie mark framträder på en ponnys sida när han eller hon finner något visst som skiljer dem från alla andra ponnyer. Att upptäcka vad som gör en unik är inte något som händer på en dag. Och att hoppas, önska eller bönfalla får inte ett cutie mark att framträda innan det är dags. Vad? Äppelblom, skickar du omkring lappar? Ja... Vad kan vara så viktigt att det inte kan vänta till efter lektionen? Helt blank! Påminner det om någon? Kanske imorgon. Nej, jag vet inte. Ibland så. Det kan vi göra. Ses vi sen. Cutie kallar. Jag har något sött. Jag har pepparmintklubbor. Jag har gjort dem själv. De får dig att le. Nej. Jag fattar inte varför vi skulle ha en föreläsning om att få ett cutie mark. Jag menar, att vänta på sig cutie mark är så gammalt. Du har ditt, och jag fick precis mitt. Alla har dem redan. Eller, nästan alla har dem redan. Men oroa er inte ni två. Ni är ändå inbjudna till min cutiefest i helgen. Det kommer att bli kanon! Det är en fest för att fira mig och mitt fantastiska cutie mark. Klart det blir kanon! Bumpa, bumpa, sötstumpa, rumpa! Snälla. Vi ses till helgen! Flank, flank! Det är inte rättvis. Det är bara inte rättvis. Trassla inte in dig i manen nu. Du får ditt cutie mark. Alla ponjer får ett så småningom. Men jag vill inte ha ett så småningom. Jag vill ha ett nu! Jag kan inte gå på Diamond Tiaras cutiefest utan det. Det går inte. Klart du kan. Vet du, jag var den sista ponnyn i min klass som fick ett cutie mark. Och det kunde inte göra mig stoltare. Jag visste att min framtid var att sköta äppelgården. Och de här skinnande äpplena var bekräftelsen. När jag tänker på det, var Granny Smith den sista i sin klass med. Samma sak med Big Macintosh. Men jag fattar inte hur det skulle få mig må bättre. Det betyder förmodligen att det ligger i släkten att få sitt kuremark sist i klassen. Ligger i släkten? Ligger i släkten? Ligger i släkten? Du har äpple som ditt kuremark. Prince Smith har en äppelpaj. Big Macintosh har en äppelhalva. Min unika talang måste ha med äpplen att göra. Äpplen, äpplen, äpplen! Äpplen. Gud, vad mycket trevligt. Köp era delikata, näringsrika äpplen här! Delikata och näringsrika. Och så användbara. Man kan äta dem. Leka med dem. Hörru, passa dig! Skapa fin konst till hemmet med dem. Du är tok om du inte köper en hel kort till dig själv. Hon är så kreativ. Ni där hen, vill ni köpa äpplen? Nej tack. Varför inte? Jag har en massa hemma. Är du säker? Jo då, jag är du rätt säker. Du är rätt säker, men du är inte absolut extremt totalt superduper säker, eller hur?
Om jag köper några äpplen lämnar du mig i fresen. Okej. Ni glömde växeln! Woho! Det är så man säljer ett äpplen och får sitt cutie mark. Så, hur ser mitt cutie mark ut? En korg full med äpplen? En nöjd kund som äter ett äpple? Jag kanske måste öka mina försäljningssiffror först. Om du rör det, köper du det! Kontant eller kort? Ledsen, frum. Frum! Åh. Applebloom, du kan inte bara... Det blir 4 spänn. De har inte jag lagt ner där. Inte trovärdigt. 4 spänn, damen. Applebloom! Jag är verkligen jätteledsen för det där. Hon är ny. Här, ta de här. Jag bjuder. Och de här. Och de här. Åh, välkommen tillbaka! Vad? Ledsen, lillsyran, men dina äppelsälja dagar är över. Va? Men nu ska jag då kunna få mitt cutie mark? Gå hem! Lyssna, Sockertopp. Jag vet att det är svårt för dig att vänta på ditt eget cutie mark. Men du kan inte tvinga fram det. Dessutom är du inte fullvuxen än. Finns det inga andra föl i din klass utan ett? Jo, Twist har inte fått sitt än. Skulle det kännas bättre om du gick till festen med henne? Ja. Ja, men då så. Du och Twist får säkert jättekul tillsammans. Spring iväg nu och leta upp din vän. Säkert att jag inte ska stanna kvar tills marknaden ska stänga. Hallå, vem har använt min racket? Japp, säkert. Hur är läget, Applebloom? Jag tänkte på det. Vi kanske kunde gå till Diamond Tiaras cutiefest tillsammans. Jag har ingen cutie mark och du har ingen cutie mark. Är inte mitt cutie mark toppen? Jag har alltid gillat att göra eget godis. Men det tog mig ett tag innan jag upptäckte att det var min superspeciella talang. Rätt snyggt, va? Ja, rätt snyggt. Du, det betyder inte att vi inte kan gå på cutiefesten tillsammans. För du tänker väl fortfarande gå på festen? Klart hon ska. Det kommer ju inte alls vara det mest genanta någonsin att vara den enda ponnyn där utan ett cutie mark. Oj. Ser ut som en pony har ett mörkt moln hängandes över sig. Låt mig göra någonting åt det. Vad är det med dig, lillan? Det är en cutiefest i eftermiddag. Alla ponyer i min klass kommer dit och alla har fått sitt cutie mark. Och jag vill få mitt cutie mark. Men jag är inte bra på att sälja äpplen. Men jag vill verkligen gå på festen. Men jag kan inte gå på festen utan att ha ett cutie mark. Vilket min stora syster säger att jag ska få så småningom. Men jag vill ha det nu! Cutie mark? Jag kan skaffa dig ett cutie mark buslätt. Men Applejack säger att sånt tar tid. Och jag måste vänta på att det sker. Varför vänta på det när man kan se till att det blir så? Men Applejack säger att... Hörru, vem tycker du lyssnar på? Applejack? Eller på ponny som var först i sin klass att få ett cutie mark? Jag har alltid gillat att flyga, men jag hade inte bråttom någonstans. Det var inte förrän på mitt allra första lopp som jag upptäckte ett starkt behov av fart. Och pang! Den här sötnusen kom fram med blistersfart. Sådär ja! Sträng på benen! Måste bli lätt och ledig. Nyckeln är att testa så många saker som möjligt så fort som möjligt. Någon av dem måste leda fram till ditt kulmark. Redo? Jag är redo! Jag sa, är du redo? Jag är redo! Jonglering, kör! Glidflygning, kör! Wow! Karate, kör! Hi-ya! Flyga drake, kör! Thank you.
ponny i rullskridskolopp. Kör! Wow! Försök med den där, försök med den där, försök med den där. Din nya dress är typ perfekt för festen. Jag vet, den framhäver mitt nya cutie mark. Jag älskar att vara speciell. Föreställ dig hur genant det måste vara att inte vara speciell. Jag vill inte ens typ tänka på det. Försök med den där. Försök med den där. Det är kört, kört. Jag hittar aldrig något jag är bra på. Du skulle nog vara bra på att äta muffins. Äta muffins? Äta muffins? Äta muffins! Jag uppskattar verkligen all din hjälp, Rainbow Dash. Du är en jättebra coach, jag har lärt mig jättemycket av dig. Och jag kunde säkert lära mig ännu mer, men jag ska äta lite muffins! Vi ses på cutiefesten! Vänta, Pinkie Pie, jag kommer! Men varför tänkte inte jag på det här? Ett muffins äter cutie mark. Det är så uppenbart. Då så, var är alla muffins? Jag är redo att stoppa i mig. Jag har inga muffins. Och... Men du verkar kunna hjälpa mig att göra några. Jag antar att ett baka muffins cutie mark funkar det med. Allt du behöver är ett mått med mjöl. Ner i skålen släpp. Ta nu något som är sött, glöm söl. En aning salt, inte mer. Baka så gott, det blir bara fler. Släng i en tesked med vanilj. Immimir och räkna till tre. Och nu kan du föda din familj. Muffins, så söt och goda muffins. Gå inte och låda muffins. Muffins, muffins, muffins. Varmt, varmt, varmt. Mycket bättre ut än förra satsen. Jag passar inte som bagare heller. Jag måste inse faktum. Jag kommer en blank flank för evigt. Men vad är det där då? Vad då är det där? Är det någonting på min flank? Är det? Är det? Är det? Ett cutie mark. Det är ett litet mått. Nej. En skål? Nej. Är det muffins? Ett ton av muffins kanske? Mjöl! Det är mjöl! Ja, jag hade rätt! Vad ska vi spela för spel nu? Snälla, se bingo! Se bingo! Oj, vad har hänt här inne? Vi har bakat muffins! Vill du smaka? Nej, tack. Inte för att de inte ser läckra ut. Twilight, du måste hjälpa mig! Vad är det som händer? Tjärs curryfest är idag. Alla ponnyer i min klass ska dit och alla har sina currymarks. Men jag vill ha mitt currymark. Men jag är ingen bra på att sälja äpplen eller glidflyga eller baka muffins. Men jag vill gå på festen. Men nu ska jag kunna gå på festen utan mitt currymark. Som Pinkie säger, inte visa sig bara så där. Men jag vill att det ska visa sig precis nu! Jag hänger inte med. Hur kan jag hjälpa dig? Du kan använda magi och trolla fram mitt currymark. Åh nej, Apple Bloom. En cutie mark är något som varje ponny måste upptäcka hos sig själv. Snälla Twilight, försök bara. Jag är ledsen men jag... Och snälla, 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 snälla. Okej, okej. Och tack, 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 tack. Ja, jag visste att du kunde göra det. Jag är ledsen sötnos, men jag sa ju att... Försök igen, försök igen. Jag sa ju att inte ens magi kan få en cutie mark att framträda för sin tid. Det är hopplöst, hopplöst. Jag tänker strunta i partyt. Jag kan inte gå dit. Alla kommer bara skratta åt mig och kalla mig saker. Det blir mitt livs värsta kväll. Så hemskt kan det väl ändå inte bli. Glöm det, jag kommer aldrig gå på det där. Partyt. Hur kunde du glömma tiden? Hur
kunde jag glömma att Pinkie Pie håller i festen? Hur kunde jag glömma att det var på Sugar Cube Corner? Glöm inte din partyhatt, fröken Glömsksson! Jag måste härifrån innan Pony ser mig. Vad ska du på den här? Det är jordgubben. Hallå! Det är min cutiefest! Det är jag som ska ta den första biten på tårtan. Okej, Apple Bloom. Ja, mest. Nästan framme. Ja, lite dressur. Ja, lite grann. Jag har tränat mest hoppning. Ja, kanske mest nästa år. Jag vet inte riktigt. Vi får se. Kanske. Ja. Mest party. Apple Bloom, du kom! När jag hörde om Twist blev jag rädd att du inte skulle dyka upp. Jag är glad att du sansar dig om hela den här Cutie Mark-grejen. Sånt sker när det är meningen att det ska ske. Att stressa fram det gör du bara tokig. Jag ska låta dig vara. Verkar som dina vänner vill prata med dig. Ser man på. Kolla vem som är här. Vilken snygg dräkt. Bara något jag satte ihop i sista minuten. Den framhäver verkligen ditt cutie mark. Åh, vänta. Just det. Du har ju inget. Jag har ett cutie mark. Sen när? Sen tidigare idag. Jaså? Får vi se det då? Jag borde inte. Jag kan inte. Mitt cutie mark är så otroligt fantastiskt. Att om jag visar upp det är det att alla kommer visa mig uppmärksamhet och inte dig. Överglänns på din egen cutiefest. Kan du föreställa dig hur genant det skulle vara? Glöm det. Jag vill ändå inte titta på den. Okej, men jag går och minglar. Njut av din fest. Åh nej. Wow, det är ett fantastiskt cutie mark. Bra försök. Blank, blank. Blank, blank. Blank, blank. Har ni något problem med en blank flank? Jag sa, har ni något problem med en blank flank? Problemet är att det gör henne typ totalt ospeciell. Nej, det betyder att hon har allt framför sig. Hon kan bli bra på vad som helst. Möjligheterna är typ oändliga. Hon kan bli en stor vetenskapsponny, eller en artist, eller en berömd författare. Hon kan till och med bli borgmästare i Ponyville. Hon är inte lika upplåst som ni två. Hallå, det här är min fest. Varför är ni två på hennes sida? För att... Ni är inte heller era cutie mark. Jag trodde jag var den enda. Vi trodde vi var de enda två. Jag anser att ni tre är mycket lyckliga föl. Lyckliga? Hur kan de vara lyckliga? De ska få uppleva spänningen i att upptäcka vilka de är och vad som väntar på dem. Och de har alltid i världen att räkna ut det. Inte bara en eftermiddag. Oh, wow, Apple Bloom. Kommer du bli borgmästare? Jag kanske fick mitt cutie mark för tidigt. Hallå, vad sysslar ni med va? Det här är min fest. Alla ponnyer ska visa mig uppmärksamhet. Samma. Vi tycker ändå att ni är förlorare. Eller hur, Diamond Tiara? Bumpa, bumpa, sätt. Inte nu, Silverspoon. Jag ska fråga min mamma. Hon brukar veta. Jag heter Skudaloo. Och jag är Sweetie Belle. Apple Bloom. Rosa, rosa. Kom igen, dansa. Så jag tänkte, nu när vi är vänner... Alltså, vi är väl vänner, va? Såklart vi är! Vi är ju helt lika! Vi har inte ett cutie mark, Diamond Tiara och Silver Spoon driver oss från vettet. Verkligen! Nu när vi är vänner, tänk om vi tre skulle jobba tillsammans för att reda på vilka vi är och vad som väntar oss. Vi kunde bilda ett hemligt sällskap! Jag gillar den här idén! Ett hemligt sällskap? Ja,
Men vi behöver ett namn. Cutie Mark 3. Cutie Fantastiska Fantasterna. Vad sägs om Cutie Mark Crusaders? Det är perfekt! Det kommer bli jättebra! Vi kommer bli ostoppbara! Vad sägs som att fira med att äta lite läckra muffins? Inga muffins! Lita på mig. Vi kollar om det finns några kakor! Ja! Kom! Käraste prinsessan Celestia, jag är glad att kunna rapportera att en av era yngsta undersåtar har lärt sig en värdefull läxa om vänskap. Ibland blir det som du tror kommer att kosta dig dina vänner och få dig att känna dig ensam. Faktiskt det som hjälper dig få dina närmaste vänner att inse hur speciell du är.